Jag vill sätta tillbaka och jag spelar Aliens vs Predator, så jag har Martin med mig. Yay! Tjena! Jag vet inte om det precis kommit, men jag upptäckte i alla fall multiplayer på det här. Jag vet att det ska finnas, men jag tror när jag köpte det så var det early access och då fanns inte riktigt multiplayer. Mm. Och det är verkligen så himla länge sedan jag spelade det här spelet, så vi är fett taggade. Ja. Så nu är bara frågan då. Okej, vi är en grupp här då. Vad ska vi trycka på player match, va? Bra. Pudge the Butcher. Predator Hunt. Jag har ingen... Okej, men vi kör väl. Joining match. Det är Predator Hunt game mode. Åh, vad sjutton är det? You are a marine. Blev du också det? Jag har inte kommit in än. Ah, nu kommer match. Ah, jag är en marine. Okej, då är vi två marines. Man kan bara vara Franco. Vad är det här för... Jag vet inte, det började ladda direkt så jag hann inte göra någonting. Jag bara såg You Are Marine och så. Alltså, har du sett hans namn, han andra? Nej, jag hann inte se det. Bara... någonting säger mig att jag inte vill se det. Ska jag joina matchen? Ja, tror jag. Loading, building, better worlds, står det. Stealth kills, finishing moves, earn you extra XP. Men man skulle inte få XP från det här. A hunter has been chosen. Oh god. Take its place. Oh nej. Eliminated to be, take its place. Oh shit. Nej. Åh, nu är jag rädd. Nej. Sluta. Jag är rädd på riktigt. Ah! Han. Jesus, brother. Ah! Jag ser dig. Ah! Jesus, nej. Nej. A hunter has been chosen. Nej, jag är hunter. Eliminated to take its place. Oh! Oh god! Nej! Du är osynlig. Åh oh, nej! Åh oh, nej, vad läskigt! Är jag osynlig? Ja, du är i alla fall den andra snubben. Åh oh, nej! Nej, sluta! Åh! Oh. Oh god! Nej, det här är läskigt på riktigt. Nej, sluta! Åh oh, god! Nej, jag skrämde mig! Ah! Vad? Jag såg ett predator. Surprise! Nej, jag tog redan! Yes! Åh oh, nej, det är en ny hunter. Shit! Det här är läskigt. Är det bara jag som tycker att det är läskigt? Martin, var är du? Jag tror jag ser. Hej Martin! Martin, hej! Hej. Okej, okay. Håller du bryggen så går jag fram. Åh! Åh, oh, vi tog den! Nice! Åh oh, shit. God, nu är jag som hunter. Shit. Det verkar kul. Åh, jag fick en! Nej, yes! Ja, han ser man. Ah! Skog du mig någon? Ja! Nej, det är läskigt! Jag är så... Åh! Hamna! Jesus, vad är det? Oh. Ser du oss på mappen eller måste du leta efter oss? Jag såg dig då. Shit, hur eliminerar man en hunter? Oh. Jag har ett nytt vapen. Plocka upp någonting. Nej. Oh god. Du kan springa om du håller in Q. Q? Åh, oh, varför är det inte på shift för? Åh, oh, jag har typ ett sniper rifle. Martin, stay together. Ah, nu slog jag till micken igen. Ah! Okej, okay, stanna här vid busken. Du får ner mig. Förlåt. Jag ser dem! Såg dem. Han är där borta någonstans. Oh god. Det är läskigt ändå. Jag ser dem! Target acquired. Yes! Hjälp! Yes! Varför får jag aldrig av dem? Oh my god, men det här verkar kul.
Och det här är bara ett av game-moden. Hopp! Wow! Oh my god, Fabian, det här är epic. What? Kidding me, eller? Hey! Hello! I'm back! Jag flyger dit! I'm back! I'm back for more! Hello! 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 Eliminated to take its place. Alltså herregud, kan jag få det bli? Nu har jag slut på ammo. Jag slår på ammo! You are the hunter. Oh, eliminate nice. The marines. Oh, hur går jag osynlig då? Jag vet inte. Hunter has been chosen. Eliminated. Oh, du har med det R för att bli osynlig. R. R, ja. Jag vill ta tillbaka min shotgun. Nej, den, det vapnet sög. Oh shit. Jag hörde bara att Predator ryta, så ser jag aset bakom mig. Jag bara, men vad kuttar du alltså? Gotcha! jag slog ut strömmen. Ingen aning om vad folk är. Got him! Jag fick en! Jag fick en! Aj, Jesus Christ, vad rädd jag blev. Jag satt och kollade vapen. Eliminated to take its place. Pontus bara, yeah. Pontus, du får vänta. Herre Jesus alltså. Nej, inte nu. Är det där? Får vi stå still och hoppa? Ah, Jesus! Jag lever. Är du Predator? Nej. Är du Predator? Nej, jag dog rätt stenhårt. Jag älskar liksom... Jag håller på att ladda om, det är fusk! Han plockar upp mig! Han slet ut min... Han slet ut min spine samtidigt som jag levde. Yes, jag dödade honom! Eliminate it to take its place. Aj, herregud, jag såg lasrar. Hur använder du den? Jag håller din mittenmusen, vet du. Så scrollar den. Ja. Men herregud! Spawnkilling! Ja, nu vill jag vara Predator. Hej Martin. Okej, en kolla åt det ena hållet så att han inte kan snika upp på oss. Vi håller den här arean, Martin. Vid pelarna. Ja, vänta lite med vapen.
Predator! You are the hunter. Eliminate the marines. Fick honom! Oh god, no, please, vad vänt. Ska vi ha fred då, lilla man? Men hur kunde du använda lasern? Jag håller in den i mitten, vet du. Nej, burn! Aj! Eliminated to take its place. Och det var 5 min extreme. Eliminated to take its place. Ah, han spawnar ner vid mig! Ja, du spawnar ner vid mig. Jag tänkte bara shit, spawn killing. One minute remaining. Aj. To take its place. Det gick inte bra. Oh god. Jag får seriöst inte vara alien då alltså. Va? Varför har jag aldrig varit cool här? Jag får alltid vara marine. Okej. Hur känns det att vara en alien, Martin? Det är skitkul. Ja, jag kommer ihåg det. Det var rätt kul. Man kan, det finns liksom ingen... Man har varit nya Spider-Man liksom. Ja. Ah! Get off me! Nej! Oh! Man kunde inte... jag kunde inte ens slå någonting. Du höll på. Det var bara det att jag dödade dig. Jag höll på att dö. För du hade bränt någonting på mig så att du skulle antagligen spetsa mig. Yes, we got him. Du tar bara lite tid på dig med dina attacker, men ni är fler än vad ni, ni är så. Die. Vänta, du kunde byta till Marines och sen till Aliens igen, va? Ja. Jag gillar att även när du var Marines så kunde du inte byta till Alien. Ah! Vad i? Ah! Alltså, ni kunde inte attackera. Jag blev stabbad. Oh god, det här är... Nej. För det första. Och sen är det du en alien. Du ska... Ah! Jesus Christ! Nej! Hey, chilla! Åh, oh, vad det jag blev. Control point contested. Come on. Xenomorph away. Oh my god, my snubbe ner så mycket. Oh, jag fick världens jumpscare. Ah, hjälp. Bra, jag gick vid husen. Surprise! Martin, jag gick vid husen. Jag gick vid husen, jag bara vände mig om en sekund. Och så bara vände jag mig tillbaka om mot husen. Så flyger en alien ner på mig. Aj. Var det där du? Ja. Control point contested. Vad fan, är det du som går all in där nu? Nej. Jesus! Jag såg bara en svans! Jag såg bara en svans. Jag såg bara en svans. Control point contested. Get out of here. Jag dog. Ah!
Var det labbigt? Ja, men jag bara hör, jag tänkte liksom bara, det började pipa snabbt. Jag bara tänkte, oh shit, I'm dead. Och så vänder jag mig och ser bara svansen slinka in under mig. Jag hinner inte ens se de här alien-asen. Alltså, du är så lätt skrämd. Jag är ju asrädd. Jag ser det någon i träd. Det sitter en liten alien där uppe. Jag hör jag något alien-as. Du fick en. Ja, jag dödade dem. No, oh shit. Get off. Hej, döden, döden. Alltså, det går ju inte. Control point contested. Det är svårare att vara alien. Ja, fast jag vill vara det, för jag vill vara lite annorlunda. Det här är bara vanlig first person shooter. Control point neutralized. Det här är lika konstigt som att spela Battleborn, liksom. Va? Jag har inga granater. The enemy has taken a control point. The enemy has taken a control point. Control point contested. Amen! Aj. Hur långt är det kvar på matchen? Time limit 20 minuter. Oh my god. Det är 20 minuter kvar på det här. I wanna be alien. Time limit. Time. Vad går det ut på då? Ja, vi har kontroll på. Oj, samma. Fullt upptagen. Ah! Got him. Oh, Jesus Christ! Såg du inte? Nej! Jag bara upptäckte att plötsligt kunde inte gå och så bara plötsligt så bara faller jag till marken. Fy fan, Rob! Fy Fabian! Ah! Jag smakade de där svansarna jag åker. Alltså, det är fullt av dem. I got you! I got one, another one! I got another one! Jag håller på att mörda aliens. Va? Control point captured. Aj. Aj. Man blir så brutalt dödad. Jag tyckte det var brutalt i Primal Carnage. Åh, jag fick dig. Jag spanade nämligen precis och började skjuta bara. Bara ångrar du var alien eller? Ångrar du var alien eller? Nej. Nej, erkänn, jag vill också vara alien. Riktigt kul. Ja, även om man inte vinner så liksom man har kul under spelandet. The enemy has taken a control point. Jag kommer, det här kommer få mig dödad, men do it for the viewers. Oh god. Aye.